Brukar du dregla cola? Då är det här tangentbordet för dig. Hej och välkomna till Inet, det är jag som är Johan och idag ska vi kika lite närmare på Razers nya tangentbord Synosa Chroma. Grejen med denna är att det är ett LAN-vänligt tangentbord för dig som inte riktigt tycker om mekaniska brytare. Den här har nämligen vad Razer kallar Gaming Soft Touch, som är en annan typ av brytare som är lite som en blandning mellan Rubberdome men ändå har en viss klickighet. Vilket borde vara en väldigt trevlig nyhet för dig som föredrar klassiska membran- eller Rubberdome-brytare. Vi tänkte ta en snabb genomgång av denna, prata lite om vilka funktioner den har och framförallt vilken slags belysning den har. Det är nämligen en Chroma-modell som är synkningsbar med andra Chroma-modeller ur Razers sortiment. Tar vi en svepning över tangentbordet så ser vi att det är ett fullstort tangentbord med RGB-belysning. Alla tangenter har individuell belysning som du kan styra genom Synapse. Kollar vi på ytskiktet här så ser vi att det är väldigt grov plast som har lite av en gunmetal-aktig finish som blänker jäkligt snyggt i ljus. Själva designen är ganska avskalad och klassisk, vilket jag uppskattar. Det känns framförallt om man ställer ner eller stänger av ljuset, men som ett vanligt tangentbord med en Razer-logga här i mitten. Men brassar du på med ljus så får du den här gamer-looken om du vill ha det. De här brytarna är ganska unika. De känns nästan som, ska man jämföra med Cherry Black eller Cherry Red, att det är ganska linjärt. Däremot har de väldigt tidigt bryt, så de registrerar väldigt tidigt. Men de har inte den här varken högljudda eller lite hårdare mekaniska känslan, utan de är ganska mjuka och sköna. Väldigt, väldigt trevligt om du föredrar det. Även ytskiktet på själva tangenterna är väldigt, väldigt trevligt. Det är lite matt utan att ha hög friktion. Så passar dig som till exempel har lite varma fingrar eller så väldigt bra. Och tangentbordet har även en del funktioner inbyggda. Håller man ner function-knappen här så ser du vilka knappar som har funktioner. Till exempel här borta så kan vi höja eller sänka eller muta, play och pause etc. Men det är framförallt den här som är den roligaste. Det här är autospela makro. Så när du trycker in den, trycker någon kombo, trycker den igen och så vilken knapp du vill binda den kombon till. Så kommer varenda gång du trycker på den blir det som du precis spelade in. Väldigt trevlig funktion för dig som ofta använder makro on the fly som det kallas. Sen bredvid makroknappen här så har vi vad kallas Game Mode. Kanske lite onödigt tycker vissa. Den här enda den gör i grundutförande, nämligen när man trycker in den, så kommer Windows-knapparna eller allt som kan få dig att hoppa ut ur ett spel inaktiveras. Det går att ställa in så att den gör mer, till exempel att all tab och sånt inte funkar så att du absolut inte blir störd när du spelar. Bredvid den så har vi ljusjustering så man kan höja eller sänka ljusstyrkan. Och längst bort här så har vi en snabbknapp för att sätta hela datorn i sleep mode. Längst upp till höger här så har vi utöver de vanliga indikatorerna även indikator för om vi har en makro och om vi har game mode på eller av. Som jag nämnde tidigare så är det här ett tangentbord för dig som dreglar cola och med det menar jag att det här är ett spillsäkert tangentbord. Jag har inte vågat testa att kasta vatten på den, men den ska hålla och kommer därför passa dig som till exempel inte kan hålla dig för skratt när du dricker eller som har en lamas som husdjur. Vänder vi tangentbordet så ser vi dels att vi har gummifästen här under som håller tangentbordet stabilt. Sedan så har vi också 3 olika inställningar för höjd. Så vi har alltid en helt nedfälld, hela vägen upp eller halvvägs. Sedan kan vi också påpeka att det är USB-A som gäller. Och som vanligt med Razer så har de sina egna gröna plastdetaljer. Och det här är ju som sagt en Chroma-modell i lika med att det går att synkronisera RGB med andra Razer-produkter som också de har Chroma. Och det här är av modernare slag som har stöd för Synapse 3, vilket just nu är beta. Och det är lika med att du också kan synka dem med Philips Hue. Nu tänkte vi släcka ner och visa hur det ser ut när det är synkroniserat. Så nu ser ni ljuset vandra ifrån högtalarna bort till tangentbordet och sen upp på väggen i ganska snabb takt. För att sätta igång detta så behöver du aktivera en så kallad Entertainment Area i Philips Hue-appen. Och där kan du också ställa in hur långt ifrån och sånt och vart lamporna är placerade. Så kommer Synapse anpassas efter det. Inne på avancerade inställningar på Synapse går det också att ställa in hur mycket som helst i princip. Och peka exakt var i rummet de olika lamporna befinner sig och sätta unika effekter för dem. Och det här var vår genomgång av Razer Synosa Chroma. Ett riktigt stabilt gaming-tangentbord med
andra slags brytare. Lite mjukare men har ändå all anti-ghosting, full key, rollover etc. Ser ut efter något som inte riktigt är ett mekaniskt tangentbord men fortfarande har alla fördelar med ett modernt gaming-tangentbord. Så är det här ett väldigt trevligt alternativ att kika på. Det här var Johan på Inet. Glöm inte att följa oss på sociala medier om du vill se fler produktgenomgångar med oss. Så får du ha bra till nästa gång. Hej då!